Ja. Ann-Marie, rum 15. Jag skulle behöva hjälp. Jaha. Kan du hjälpa mig? Vad är det du vill? Jag vill ha hjälp. Med vad? Jag har inte tid med sånt här. Det är andra gäster som behöver hjälp. Ring när du vet vad du vill. Hallå? Så du behövde något? Jag vet inte. Jag kan inte sova. Ja, ja. Jag tror tyvärr inte att jag kan hjälpa dig med det. Kan jag röka här? Ja, ja. Om du går till uteplatsen. Ni röker inte? Nej. Vad i helvete hände här ute? Jag vill inte sova. Jag. Du skrämmer ju livet ur mig. Jag har bättre saker för mig än att svansa efter dig. Det var jag som ringde tidigare. Det här går inte. Gå upp och lägg dig. Snälla. Vad är det du vill? Jag förstår inte. Säg att jag duger. Hur ska jag kunna säga någonting om dig? Jag vet inte vem du är. Vad är det du vill egentligen? Ni påminner så mycket om min far.